Ladies and Germs, bandet rullar, Panda speaking. Kamala Beach. Fantastisk. Ser lovande ut, menar jag. Fantastiskt lovande. Otroligt lovande ser ut. Oh my god, vad lovande det ser ut. Panda! The unstoppable. The unstoppable. And the face. Big and beautiful. Panda! Nu är vi movie. Skål. Kamala Beach levererar, kan jag säga. Oh my god. Bandet rullar, Panda speaking. Jag var helt till mig. Jag glömde att säga det först. Nu kör vi Kamala Beach, here I am. Kolla. Havet kommer mot mig. Det är gött, va? Här uppe har vi ett beach tower. Heter det så? Strandtorn. Jag har inte varit där än. Det kanske kommer senare i filmen. Men häng on. Vi är på matjakt. Ute och jakter mat. Det kan vara... brukar inte vara svårt i Thailandland. Häng on. Hallå. Sabadikap. You have food here someplace? No. No food? Only shake? Yeah. Beer? Goody. Okay. So, if I need food, that way? Yeah, well, food. Kaboom. This many restaurants, yes. In this. And they have takeaway? Yes. Perfect. Okay. I can eat here? Okay. What do you want? They can order for you. Uh-huh. With you. Order restaurant and come for you. Uh-huh. Nice. Thanks. Perfect. I take okay, a seat. Take. Yeah, thanks. I take a look. Okay, cap. Hello, yeah. Här kommer the food guy. Food delivery. Här har Anna fått sig en pad thai. Ja. Pad krapau? Det var ingen kai dao. Pad krapau, kai dao? No, no. Kai dao, mi dao. Jag kommer. Besvikelsen var ju enorm när jag inte såg en ägg. Och linsen är ju kladdig åt det. Vi torkar lite. Så. Det ser inte så dumt ut. Och så har vi den här utsikten. Lite mycket parasoller kanske en del tycker. Här ser jag reklam också för Two Chefs. Här firar jag jul en gång. Jag och Mala och pappa. Kata. Här är reklam för Singa. Det är ju inte jag jätteförtjust i, men jag dricker Leo. Och de är ju också tillverkade av Singa. Eller tillverkade. Uppköpte kanske inte. Jag har fått ett litet paket till. Jag vet ju vad det är, men det vet ju inte ni. Voilà. Ett stekt ägg. Det glömde de. Och det ska man ju ha på toppen här. Och nu kommer jag snart det magiska ögonblicket. Du får gärna komma närmare. Och så ska man då riva sig här. Så att gulan rinner ner i ägget. Gulan rinner ner i ägget. Nej, i ris. Kai Dao. Här är jag. Ja, men... Kai Dao heter ju stekt ägg då. Så rötten heter ju Pad Krapau. Och så väljer jag vilket köttslag det ska vara. Jag vill ha kyckling, det heter Gai. Pad Krapau Gai. Och så ris på riset, Kai Dao. Ris på riset. Ägg på riset. Ägg. Ägg på riset, Kai Dao. Och då? Skapas magi. Det är gott. En notan. 870 watt. Och det är ju sen vi kom då. 8, nej 5 Leo. Och lite mat. Leon här kostar 80 watt. 80 delat på 3 blir 26. 26 kronor för en öl på stranden. Det dyraste laget. Jag känner att jag får ont i plånboken.
är Anna som fryser i 28, 29 graders vatten. Älskar du det? Nej! Hatar du Thailand? I vattnet, ja. Ja. Men de har ju haft världens fina skola. Bandet rullar, Panda Speaking. Anna, jag är Vågör. Befinner mig på Kamala Beach, som inte har redan sagt det 40 gånger. Stranden går däråt. Anna rapar där och stranden går däråt. Kamala Beach, fantastiskt mysigt. Det är så nice med kokosnötpalmerna som finns i bakgrunden. Alltså, du vet vad jag menar? Du har varit nog mer än nu när du håller på och tog överallt. Skön. Ja, du ser. Och drucker gör nu. Så nu kan allt möjligt ske. Ring, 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 ring. Ja, så här är det. Jag och Madame Tussauds, vi har nu avnjutit en hel dag på Kamala Beach. Och när vi ändå är i Kamala, då har vi styrt upp ett litet möte med Thailand Rob. 20 seconds in Thailand. Det är en gigantisk youtuber här i Kamala-området. En amerikan som flyttade hit för... ja, vad blir det? Han flyttade hit för 7 år sedan. Han tröttnade på sitt banktjänstemannaskitjobb hemma i staterna. Kände sig inte happy med livet. Och flyttade hit. Och går runt med en ryggsäck. Och filmar lite YouTube och lever. Och Froda så är inte man lever. Han har livet i manjana. Han har det bra. Vi ska nu träffa han. Jag kommer givetvis att lägga in en liten länk till hans YouTube-sida. Och sådär. Så ni kan följa han om ni vill. Det är helt upp till dig då. Ja, vi får se om vi hittar den. Goodie, goodie. Det var ett löjligt bra ställe. Med pool då. Och så har vi havet. Så kan man bo. Jag måste egentligen pausa filmen här nu för jag ska kolla lite på koordinaterna vart han är. Häng om. Det är spännande det här. Enligt mina koordinater är jag och Rob på samma punkt nu. Men jag ser det inte. It's amazing. Kan vara så att han smyger på mig också. Och då blir man lite osäker. Om man ska bli lösses och se förvånad ut. Eller helt borttappad. Eller man ska vara iskall. Cool, you know. Ja, vi får se. Jag ser det inte i alla fall. Jag har hittat Thailand Rob. Han är här inne. Häng med. Goody goody. I see you see me, but I don't see you. Hey, how's it going? Hey. You doing all right? Goody goody. Goody goody. Nice to see you. Yeah. Men du, jag stänger av den här. Ja. Det var snabb kall öl på Tiki Bar. Vi går vidare till vad heter det? Coconut Garden. Ett fantastiskt ställe har jag hört där. Du har en svensk ägare som heter Kent. Och det är ju någonting som jag har gått i. Ja. Jag ser här. Billig öl på det här stället. Det är nästan samma pris på 7-Eleven alltså. Så det var billigt. Mycket billigt. Happy hour. Ja. Vi tar följe på Anna och Rob. Oh,
Coconut Garden. Coconut Garden. Det är vi här, Coconut Garden. Det är ganska bra läge. Här är stället. Bungalows restaurang. Här. Stranda. Goodie, goodie. Äntligen! Äntligen! Hej! New sunglasses! Elvis! No, I mean Elton! Elton! Elvis or Elton! Tjena! Hej Kent! Trond Arvika! Ja, Arvika här då. Ja, det är Arvika. From same town in Sweden. Eller Brunskö. Ja. Vad gött det är i Brunskö. Ja. Det är en lång historia. Då stänger jag av, vi stänger av den. Bandet rullar här nu. Nu pratar Anna och Kent värmländska och stackars Rob, han förstår ju inte ett ord. Det är inte så lätt när han är amerikan och jag förklarar för honom på min engelska att inte ens svenskar förstår vad vi säger nu på värmländska. Så det är ju som det är. Det är som det är. Men det är roligt. Går det bra? Det kan jag undra. Animals with the ears. Shocked it up. It's true. I've already told her. I'm gonna use that laugh. Yeah. And you know, like the squirrel, the dog. Yeah. I'm gonna have the animals just going. That's gonna be funny. Birds flying in. You know, real birds and cartoons at the same time. Ships at sea are like, turn this way. Som? Chewbacca. Vem är det? Star Wars. Den håriga. Den håriga Star Wars. Skål allihopa! Oh, this is terrible. No, terrible. Say, skål tammy fan. Skål tammy fan. Good. What did that mean? I can't translate it. To be continued. Goal Tommy fan my ass. Bandet rullar, Panda speaking. Det är solnedgång i, vad heter det här? Kamala har vi lärt oss. Det är långt A i slutet på Kamala. Det är långt A i slutet på Pattaya. Och Thailand Rob är tvungen att köpa mera öl, för han hatar tydligen turkisk peppar. Ja, vi ska snart vara vidare till Patong. Vi ses förmodligen. Stämningen är fantastisk på Coconut Garden här i Kamala. Kent är ju en fantastisk skön person som ringer in i klockan. Det ramlar in turkiska shots hela tiden. Tyvärr måste jag tacka nej gång efter gång på grund av att jag kör moped över berget till Patong nu. Mycket kul också att träffa Rob, Thailand Rob, 20 seconds in Thailand. Ja, om inte ni har sett hans kanal och kanske är lite sugna på att veta lite om Thailand, så kan ni göra det. Det tycker jag. Nu ska jag gå och säga ju, vi hörs.